Ja, nu är det dags att besöka Sara och Robins hållbarhetsslott här. Och det är ju bra att börja med en eldriven vespa här, Saras. Ska vi se om de är hemma. Hallå ungdomar, är det här ett brunnslott här nu? Ja, välkommen in! Här är vi hållbara huset. Ja, vad härligt. Hörru du Sara, du, hållbarhet har jag förstått har varit viktigt för dig länge. Vet du hur det börjar? Eller kommer du ihåg det? Jag tror att någonstans, jag älskar verkligen att vara ute i naturen. Men jag tror att det är det som har gjort att jag verkligen tycker att det är viktigt att ta hand om miljön också. För att det är ju ingen självklarhet att vi har den här vackra naturen att vara i. Du har ju bland annat en elvespa. Ja, exakt. Använder du den ofta? Ja, den har jag fått flytta upp hit nu till Åre. För att här blir det mycket resor. Som är liksom, jag åker till gymmet hela tiden. För att härifrån till gymmet är det ungefär 7 kilometer. Så då blir det elmoppe varje dag. Ja, men det började väl med att vi visste ju inte exakt vad vi köpte för att vi hade inte varit jättemycket och kollat. Men, och då fanns det liksom inga timmerväggar framme eller någonting, så att det var liksom, vi visste inte exakt vad det var. Så började vi riva och hitta massa spännande saker och vi rev liksom vägg efter vägg efter vägg, 15 ton. Så det var ju hur mycket som helst. Ja, det har ju stått i 200 år och vi kanske vill att det ska stå i 200 år till liksom. Och det var väl för min del som du sa, det var ju när vi märkte att det var ett gammalt timmerhus som var i bra skick liksom. Då följde det sig ganska naturligt att man använde vissa material och det. Så som man byggde för 200 år sedan bygger man inte idag. Har ni behållit någonting som var från det ursprungliga huset som ni fortsätter att använda? Mm. Ja. Två uppvärmningssystem kan man säga. En gammal vedspis och en gammal kamin har vi ännu, eller sparat. Ja, det är egentligen det enda. Och stommen då? Vi ska ju byta tak. Mm. Och då är det ju faktiskt, finns det ju solcellslösningar som man får i ett tak där solcellerna är integrerade i. Mm. I vanliga fall. Oj, wow, det är superbra. Ja, det är superbra. I vanliga fall har man ett tak och så sätter man solceller utanpå det. Mm. Men det här, när man lyckas ska byta taket av åldersskäl eller något annat skäl, då ska vi passa på att titta på den här lösningen. Mm. Så här sitter vi på taket med liggande. Nästa solcell kommer ovanpå här och så nästa ovanpå det. Så man lägger dem liksom bara på varandra? Ja, på varandra. Och man ser inte det här då, utan man ser bara liksom shiny? Ja, precis, exakt. Hur lång är livslängden på en sån här då, ungefär? Ja, alltså det är inget problem med 30 år. Och det är ju, krävs ju inget speciellt underhåll. Som du känner det här, det är ju en glasskiva. Mm. Så att, visst kommer det komma pollen och sånt, men då regnar det sig ändå. Ja. Och damm får en från vägen kanske, men det spolas bort av dem i regnet så att säga. Och fördelen med solceller är ju att så fort solen är uppe så genererar den. Även som här dag då det är relativt molnigt så kommer den generera el. Inte lika mycket som då solen skiner helt och hållet. Mm. Men den är inte beroende att solen ska synas på himlen för att det ska fungera. Nej, precis. Ja, det är bra. Det tror nog ganska många. Det tror nog ganska många. Ja. Och så sen kommer ju den här kanske inte täcka hela taket om man vanliga takpannor bredvid så att säga. Så att man täcker hela taket. Ni har ju ett perfekt tak här. Ni har ju mot söder. Mm. Och bara lite grann om skorstenen ligger på den sidan så att vi kommer att få in mycket solceller på det här taket. Mm. Och det är jättebra. Vad spelar för roll egentligen då? Det är ju såklart att solen går upp i öster ner i väst så det liksom, då får man mycket mer sol. Ja, solen mellan sydost och sydväst är bäst. Men om man nu låtsas att man bara, vi säger man har ett tak som ligger i öst-väst? Ja. Det är helt okej det också. För då har man morgonsol och kvällssol då. Och oftast om man har solceller då så fördelar man dem både på öst- och västtaket då. Ja. Så att man fångar på ena sidan på morgonen och på andra sidan på eftermiddagen. Så man kan egentligen ha på alla olika tak? Inte några. Sen är det ju så här att solceller, de vill ju ha sol. Men ju varmare det blir då sänks lite grann verkningsgraden. Så att här till exempel på vårvintern, mycket snö runt omkring. Den har glidit av från de här. Det strålar direkt från solen. Reflektera från snön så har också de kalla. Så det blir bra produktion under våren. Mm. Ja, det är jätteintressant. Ja. Vi pratar också om uppvärmning av fastigheter. Mm. Idag hade ni en elpatron. Mm. Vad har ni funderat på där? Nej, men bergvärme. Den kommer ju inte finnas i det här huset. Nej. Utan vi ska bygga ett garage och en tillbyggnad där borta. Mm. Det kommer vi nog en stor skillnad av. Alltså, många kanske tycker att det är dyrt med bergvärme och borra och grejer. Men om man slår ut det på 10 år så är det inte så dyrt. Med tanke på att man betalar ganska många tusen i månaden bara för att värma upp huset under ganska många månader. Jo, jag menar en bergvärmeanläggning har en livslängd på 15-20 år. Ja. Och sen är ju slangen i berget inte förstörd för efter de åren. Utan kanske man måste byta vissa komponenter i själva värmepumpen så fortsätter det att generera. Ja. Plus att det sköter sig själv med. Exakt. Så att det är ju jätteskönt. Ja, här är övervåningen då. Nej, den inte gör så mycket ännu. Nej, så här såg det ungefär ut. Känner du liksom hur golvet lutar? Ja, faktiskt. Man känner sig nästan lite... Åksjuka. Eller hur? Men det är lite puckelpist.
Ja. Du kan inte tjuvträna. Ja, exakt. Så här kan man liksom se hur det finns timmer och lite isolering och lite väggar och så. Då. Mm. Och nya fönster. Ja. Och där finns gamla fönster. Mm. Och det är en jäkla skillnad mellan nya och gamla fönster. Det gäller hur mycket energi de släpper ut. Det är mångdubbelt bättre än isolering i sådana här rutor jämfört med sådana där. Ja, verkligen. Att jag tror att det satt 10 eller 12 sådana här element i huset när vi flyttade in. Ja. Det var liksom uppvärmningen. Grejen är, vi behöver ju ha någonstans att bo under tiden och förvara alla grejer. Så det är därför vi inte har blåst ut hela övervåningen. Liksom. Så det här tar vi nog i etapp när vi kan flytta in lite grejer i det nya garaget. Och så vi har någonstans att sova också. Det är Eller hur? Som sagt, man kan inte börja överallt på en gång. Liksom.